Ja, så är vi från studion igen och Albis röster en gång till och Leila med gäster. Hej och välkomna, ni lyssnar på Leila Biblisik här på Radio Botkyrka 91,6. Idag har jag bjudit in en gäst som heter Christian Rifo. Välkommen. Tack. Han är ju musiker och så håller han på med en massa grymma projekt som vi ska prata om lite senare under programmet. Men innan vi gör allt det där så vill jag att vi ska lyssna på en låt. Och låten är från G-punkten runt omkring. Hej och välkomna tillbaka. Ni lyssnar på Leila BBC på Radio Botkyrka 91,6. Vi har Christian Rifo här och ni hörde ju den här låten med G-punkter runt omkring. Och Christian Rifo sjöng ju där också som vi hörde nyss. Så Christian, välkommen. Tack. Jag vill att du ska börja berätta lite om dig själv liksom, för lyssnare som lyssnar nu. Du har ju hållit på med musik ett tag. Mm. Skulle du kunna berätta lite vad du har gjort och hur du började? Oj, allting började. Vi brukar säga att musik är min första kärlek. Det var när jag var ett barn som jag blev kär i musiken. Min systers pappa kom hem med sina bandmedlemmar och kunde sitta och spela hemma, gitarr och annat, sjunga och spela. Och då var hon kanske 4, 5, 6 år. Och på den vägen så blev det så att man upptäckte någonting som man tyckte var väldigt speciellt och väldigt eget. Ett sätt att uttrycka sig eller ett sätt att skapa. Så att när jag var väldigt liten så blev jag kär i musiken. Sen så har det varit så här, det har varit lite så här upp och ner och så där. När jag var liten grabb eller tonåring, då startade jag en kompis, två kompisar, Christian Penchef och Daniel Bomono, som är två barndomsvänner. Christian Penchef har en stor bror som heter Rigo Penchef, som har haft en grupp som heter Infinite Mass och numera har en grej som heter Crossfire. Och vi är från samma ort, Rinkeby, så när vi var små så började vi rappa på engelska och det var så jävla häftigt och det var så himla coolt och sådär. Så att, nej men det var typ det som var min första, och jag var jättedålig på att rappa måste jag säga. Alltså, jag var, av oss tre, Kribbe, Daniel och jag, så var jag nog sämst på att rappa. Alltså. Jag var nog inte den duktigaste av dem alla. Men det har ändrats nu väl? Nej, alltså grejen är att jag slutade med rap. Alltså det var inte meningen att jag skulle rappa. Det var inte så min grej. Men det var under tonårstid och jag höll på mycket med bättre. Jag höll på att lära mig mycket och producera, spela trummor. Från när jag gick i fyran så började jag spela trummor och såna grejer. I den kommunala musikskolan för oss som har varit med på den tiden. Som vet vad det är för någonting och som verkligen saknas i skolan idag. Så var det en tillfälle för mig att lära mig spela trummor och så här, lära mig spela efter noter. Och sen så spelade jag på skolan och efter skoltid med kompisar och du vet så här, och lira och såna grejer. Men sen så, eftersom jag misslyckades som rappare, det var det som hände egentligen. Vi var på Idébrunnen en gång när jag var typ 13-14 år och vi fick uppträda innan typ Latin Kings kom och skulle köra. Snubben trodde han var cool för första gången på svenska rap, på svenska och så vidare. Så gjorde vi bort oss, eller i alla fall jag gjorde bort mig totalt där på Idébrunnen. Och så kom jag konstatera att nej, rap är inte min grej. Så jag tog lite avstånd från musiken, jag blev pappa ung också, när jag var 17 år så blev jag pappa. Mm. Och så blev det som att det tog ett tid innan jag kom tillbaks att liksom vilja hålla på med musiken. Och då var det mer som musikproduktion och hålla på liksom och skapa beats och sådana här grejer. Och på synt eller på datorprogram. Och sen i samband med det så, det blev inte så mycket liksom gjort utåt. Det var inte så mycket som jag gjorde samarbete med andra människor. Utan det var liksom för mig själv. För det mesta åt mig själv att skriva texter och såna grejer. Och sen så fick jag för mig att nu har jag gått till skolan, jag har jobbat. Jag har liksom tagit det här med familjebiten. Men jag har liksom hela tiden haft den här viljan att hålla på med musik. Det är verkligen som en del av en person. Alltså. Det är som de som liksom brinner för något särskilt, typ att måla och sådana grejer, eller kanske för andra saker, dansa och så. Det är en del av det, man kan inte liksom bara skaka sig av den eller liksom låtsas som att den inte finns, utan den är det. Och då tog jag upp musiken igen och då började jag jobba lite mer såhär
jag sökte mig till olika folk så här, och så där. Och så jobbade mycket, eftersom jag kom från Rinkeby, så jobbade jag mycket med en grupp som kom också därifrån som heter Chorizo Records, som är en grupp som Realistic och Dandon och heter det, Rodde som de heter, som medlemmar som är med i gruppen, som jobbade mycket med dem, underground nivå, la lite verser och sånt där. Och då var det mer frågan om att jag skulle sjunga. Så det var liksom mer sång. Då var det inte längre rap, för rap var inte en grej. Så det blev mer sång. Som du fokuserade på. Ja, precis. Och så gjorde jag några produktioner åt dem på någon skiva som de har. Också kanske, såhär, alltså vi stöttade varandra och sådär. Och sen så fortsatte jag. Alltså jag sökte mig till andra, kom i kontakt med en grupp. Var det med G-punkten? Ja, precis. Det är så här att med G-punkten, jag bodde i Bredäng ett tag. Jag bodde några år i Bredäng. Och där fick jag lära känna en kille som heter Emilio. Som en del av den här, han var kompis med min syrra, min lille syrra Marcella. Och jag fick lära känna den gruppen och så höll han på med musik och jag kom i kontakt med, jag fick träffa också och blev bekant med typ Ison, även med Alex, med Husam och med Isse. Alltså eftersom de är alla från den här orten och sådär. Och när G-punkten hade en låt som de tänkte att vi ska söka någon som kan komma och lägga någonting som är typ inte rap utan kanske någon sång. Så då hörde han sig till mig. Och då kom jag med där. Och det var också lite slump faktiskt. Det var ingenting som var så typ jätteplanerat eller så. Ja. Utan de ringde mig och bara, du, vi står i studion så här, och gör det här. Lyssna typ så här. Ah, det låter jättebra. Så här, vill du komma hit och göra någonting? Jag bara, varför inte? Så jag kom dit, gjorde min grej, sen stack jag därifrån. Jag trodde aldrig skulle bli någonting mer av den låten. Men sen så blev det en officiell låt och så vidare. Jag gjorde musikvideo och så där. Den finns på YouTube. Ja, vad grymt. Kan man, vad heter den? Runt omkring heter den. Den vi lyssnar på, ja, exakt. Nej, och sen, men lite sådär, det här är liksom om just G-punkten. Och sen dess har jag hela tiden hållit på med musik mycket och skrivit och sådär. Parallellt med det här så skapade jag också en förening som heter Freestyle. Som är en förening som håller på också med musikverksamhet, ungdomsverksamhet och sådär. Och så vi har ju varit med och gjort lite grejer och sådär. Alltså, det här med musik är viktigt för musik är liksom en gemenskap. Det är ett eget språk, så man behöver liksom inte ha någon speciell bakgrund. Man behöver inte kunna så mycket grejer heller. Alltså, det är inte så att man måste vara musikexpert för att hålla på med. Man ska sätta press på sig själv. Ja, precis. Utan musik är liksom fritt. Det är som ett sätt att uttrycka sig. Det finns i alla åldrar. Liksom, musik kan man tycka om oavsett vilket land du kommer ifrån eller hur du har, vad du har för utbildning och så vidare. Så det är ett enkelt sätt att finna en gemenskap och umgås och dela meningar och sådana här saker. Så att det blir att jag tänker musik också i även andra sammanhang. Till exempel när man jobbar med folk och försöker söka olika projekt eller skapa någon ny grej och sådär. Typ en ny kontakt med en förening och sådär. Man blandar in musik och det är en del av det. Liksom så att det är lite grann så som jag tänker att musik för mig är. Men jag håller med dig. Att musik, man kan uttrycka sig på så många sätt, speciellt om vi ser hiphop också. Ja. Att man kan påverka många ungdomar, både liksom med musiken och olika festivaler som arrangeras antidroger, antivåld och sånt. Som är bra att man kan sammanföra folk. Men jag tänker också, jag har sett så här att du har släppt typ så här egna mixtapes. Ganska nyligen, eller när släppte du? Ja, det var i september här, för någon månad sedan, slutet på september, som jag släppte ett mixtape. Det var mitt första mixtape egentligen. Alltså. Mm. Jag hade nog släppt många så här inofficiella låtar, underground och så där. Det är många som känner igen. Ibland så står inte ens mitt namn med när jag sjunger refränger och sånt där. Men folk kunde känna igen mig och min stil och så där. Och det har att göra med att, alltså, min personliga genre. Alltså jag är uppvuxen med hiphop, jag älskar hiphop, jag liksom spelar hiphop varje dag i mina lurar, mina barn, jag har fem barn och alla har blivit uppvuxna med hiphop. Från att de är typ så här i magen egentligen så får de lyssna på hiphop. Och så det är jätte liksom väldigt mycket sånt hemma hos mig, mycket hiphop, mycket musik och sånt där. Men min personliga genre går mer åt det här R&B eller soul hållet, för att det är liksom på så sätt som jag har, alltså det där jag har liksom hittat mig och min stil och mitt sätt att skriva och sjunga och det så. Så att, och eftersom jag inte rappar, jag är inte hiphoppare så på det sättet, jag kan kanske lägga någon skapa ett beat eller liksom musik som är i den genren.
Men jag kan nog inte lägga en rap så att den... Jag kanske kan testa och kanske utveckla det eller försöka... Mm. Men det är inte där jag hittar mig själv så, om man säger så. Så det är liksom mer åt andra hållet. Så då tänkte jag att jag ville hylla det här med mixtapet som heter Efter alla om och men. För det är ju lite så, jag har gått och blivit lite äldre, jag har liksom jättemycket liv så bakom mig. Jag har jobbat jättemycket på olika ställen, jag har träffat jättemycket olika folk, jag har barn och så vidare och så vidare. Man har liksom jättemycket liv bakom sig, både som man kanske bidragit till den man är, men också kanske lett den ifrån musiken gång på gång. Liksom antingen som man blir farsa, eller man har påbörjat ett nytt jobb eller flyttat och så vidare. Och det gör att man kanske kommer... behöver ta paus från musiken eller behöver komma ifrån musiken lite grann. Men för att veta vart man är liksom, eller vad man vill. Eller att det tar tid, jag menar när man blir förälder, det tar ju tid liksom. Bara första åren liksom är mycket fokuserat på dem och sådär. Det blev så att den titeln handlar ju lite om att efter allt som har hänt ändå, trots allt, vet, ålder och alla liksom. Jag har haft folk, jag träffar folk, så här, barndomsvänner som har sagt till mig, varför håller du på med musik? För jag såg att du släppte ett mix. Varför håller du på med det där för? Inte du för gammal och såna grejer. Jag bara, jag bryr mig inte. Jag tänker inte så mycket på vad folk säger eller typ vad folk gör. Det här var liksom mer en hyllning. Och själva mixtapet är ju liksom väldigt mycket hiphop präglat. Det är väldigt mycket hiphop influenser. För att det är liksom det som jag växt upp med. Mycket Queen Latifah, Farside, Lawrence Brown, så gamla 90-tals musik som jag har lagt en annan svensk text motsvarande remix på. Bara för att hylla de låtarna, men också för att försöka spegla min bild alltså i det här. Och ja, det var bara en sån grej. Så det var, egentligen så hade jag inte någon så större... Jag hade inte satt någon större förväntning eller press på att hur det här ska... Utan jag bara släpper ut det. Folk kommer hitta det. YouTube är sådär. Eller folk som man känner. De tycker de att det är bra så... söker de upp det eller försöker sprida vidare, har du hört det här och så vidare. Och det är lite grann det som har hänt, många som har kommit och jag har lyssnat på det här, det var jättebra och så vidare. Folk som jag inte kanske trodde skulle säga något sånt. Men skönt att få den feedbacken. Det är därför du ringde mig. Ja, faktiskt, jag kan säga att det var ju därför, för att jag känner in sen innan, för jag har bloggat på, jag gör det fortfarande på tidningen Södra Sidan och är medveten om de här grymma artister som finns. Och från den här låten vi lyssnade på, jag har hört dig sjunga och sånt. Okay. Du är också lite sen innan då, varför inte ha med dig också? Du är också en grym person som har gjort bra grejer. Ja. Jag vill också fråga dig lite om vilka artister, om du är specifik, vilka artister har du jobbat med? Idag? Alltså, här i Sverige, under din tid med musik och så. Alltså jag har kommit i kontakt med mycket folk alltså. Jag har kommit i kontakt med mycket folk och på olika sätt. Jag har jobbat nyligen med en reggae-grupp som heter Swag System. Som är grymma killar, big up till Marvin och till David och till Sandro eller Don Paco då, eller Briz som också kallas. Som är en trio och DJ Pato också som är med där. Men det är en jätterolig grupp som har jättemycket energi och de håller på med reggae. Så det är liksom inte ens min genre så. Men de är skitsköna killar och de har jättemycket bra texter och bra tänk på sin musik. Så jag jobbar lite grann med dem. Jag håller på också, när jag var yngre så var jag med i en kyrka och då fick jag kontakt mycket med folk som håller på med gospel och sådär. Så det var då också mycket av det som speglar sig i, liksom, för jag är också troende och sådär. Så det var liksom självklart för mig att tycka om det eller gilla det eller så. Eftersom gospel är såhär från USA, svart, afroamerikanska liksom, rötter och så. Så det finns ju väldigt mycket i sånt som jag gillar liksom så. Jag känner ju väldigt mycket folk alltså. Alltså jag har ju varit i jättemånga olika sammanhang. Jag känner ju väldigt mycket folk som håller på med musik. Jag har varit i deras studios där. Jag håller på och liksom... Men det har aldrig blivit så att jag har... Jag tycker att det här med musiken är en väldigt speciell grej för mig också. För att om jag ska vara med om någon i en musik till exempel. Om jag ska vara med i en låt. Då känner jag att det ska verkligen ge något, det ska vara något positivt. Jag tycker att musiken idag handlar så mycket om massa skräp. Alltså. Mm. Det som man hör på radio eller ibland ser på tv, det är bara massa skräp. Alltså. De talar till speciella liksom, attityder, de talar om
bara värdelösa eller bilder på kvinnors syn, alltså syn, människors syn och så vidare och så vidare. Och så är det så att man, även fast man inte vill det, så gör man en skillnad. Man delar upp folk även i de här olika låtarna eller så. Och det tycker inte jag liksom är min grej. Jag känner inte att jag kan känna igen mig i det. Och jag kan inte stå bakom det, vilket också gjorde att jag var tvungen att hitta en rot liksom i... Det är därför jag går tillbaka och jobbar mycket med G-punkten. Vi håller på att jobba lite grann ihop. Vi ska starta en studio tillsammans i stan. Och sådär. Så att det är lite planer på gång. Jag har producerat en låt till dess skiva. Och jag har lagt lite grejer på den låten. Och sådär. Så att, och det är tillbaka till... Och det är ofta så här. Låten handlar om liv. Det handlar om alltså motivation. Det handlar om att lyfta upp sig själv. Lyfta upp oss. Och så här, inte så mycket att titta på det som är dåligt, för det som är dåligt är ju fortfarande där och kommer fortfarande att vara där. Utan det är bara hur vi kan göra det annorlunda. Liksom. Det är inte annars också. Vad fint att höra det i alla fall, att någon försöker göra något annorlunda. Men det är viktigt alltså, för mig är det viktigt när jag väljer. Och det är även hemma liksom. Jag märker att om man sätter på en låt kanske på YouTube eller på TV eller liksom så. Och att det är bara en massa skit som sänds liksom. Det kan vara helt värdelöst text. Eller som handlar bara om typ ytliga saker, pengar, status och såna grejer. Det är ingenting som man... Ska man gå omkring och tänka på det en hel dag liksom? Jag rörde min rumpa så, eller jag gjorde det här och så. Varför liksom? Det är helt onödigt. Jag har ju döttrar också. Jag tänker också att de tar till sig av annan sak. Och hittar saker i samhället som lyfter dem och så. Inte så här värdelös shit som sänds eller så. Alltså jag håller med dig för... Det är mycket också att kvinnor alltid målas upp som sexobjekt. Sen finns det alltid de som inte respekterar sig själva. Ja. Men tack vare det här så kanske det kan vara okej, man får inte ha på sig lite kortare kjol över knäna, så kanske någon tror att det är okej att våldta henne, det är okej att sextrakassera henne. Men om verkligen visar man är en liksom independent kvinna, man kan ta hand om sig själv och sånt. Och det är jätteskönt att höra att du i alla fall vill skapa mer positivare musik. För det är viktigt också att vi från sådana här områden kan lyfta upp varandra och området vi kommer ifrån. Vi ska lyssna på en låt av dig. Okay. Men innan vi gör det så vill jag att du ska berätta lite vad det handlar om. Den heter Måla min egen värld. Måla min ny värld. Min ny värld, ursäkta. Det som är grejen med den här låten är att... alltså jag tänkte... Egentligen när jag skrev den här låten så tänkte jag på flera saker. Jag tänkte på när man är i en sits. Till exempel i livet, så man har kanske haft något, om man tittar tillbaka så har man kanske haft en väldigt mörk månad eller mörkt år eller så, mörk tid. Så man vill göra någonting nytt med det här. Men också så tittar jag ut och speglade världen, liksom. Vad är det som händer med människor lite? Om du tittar liksom vad som händer, det är liksom krig lite här och var. Det finns ett system som mjölkar andra liksom, och bara lever på andra. Och det händer så mycket. Mänskligheten har fått en liten vändning. Det har liksom blivit en skev utveckling hos människan. Och det är på alla nivåer. Det är bara kolla liksom, vi kan gå ner till den sista mikronivån. Vi kan kolla på hur vi själva är. Hur vi själva liksom inte bryr oss längre. Vi ser folk som tigger på gatorna och vi tänker inte en sekund på det. Vi börjar nästan inte på anledningen för att de här människorna är organiserade och så. Alltså det har blivit en skev utveckling liksom, och man tittar ändå längre upp och sådär. Att vi har ständigt liksom lagar och liksom samhällen som håller på att utveckla delade samhällen eller uppdelning av folk och klassar och så vidare. Så det här var någonting som jag tänkte, jag måste skriva ner det utifrån så som jag ser det. Och så vad som jag tänker är, alltså det är ju svårt att påverka. Är man själv liksom i en tanke och bara ser ett helt planet eller en helt universum igen. Jag vet inte hur jag ska förklara. Men om man ser en sång, det kan bli så stort att ta in. Liksom. Men man kanske, och ibland så kan man vilja bara fly. Men Måla mig ny värld handlar också om det här uppmanan att gå ut och gör din nya värld. Alltså gå och hämta tillbaka jorden eller hämta tillbaka våran värld till oss själva. För jag menar, vi kan inte ha det så här. Vi kan inte bara strunta i planeten. Vi kan inte bara strunta i miljön. Vi kan inte bara strunta i människorna. Vi kan inte bara vilja jaga våran egna lycka och så. Alltså, och välbefinnande och pengar och makt. Alltså vad är det där för någonting? Det är ingenting egentligen. Alltså. Men i slutändan så blir man ju inte... Så jag träffar jättemycket folk. Jag jobbar inom psykiatrin.
Jag har jobbat inom vården ganska många år. Så jag träffar jättemycket utsatta människor. Och en gemensam faktor är att oavsett var man än kommer från så är det så att man vill alltid ha någonting annat. Man vill alltid titta över till andra sidan och se vad grannen har köpt en ny bil. Jag vill också ha en sån där. Och jag vill ha ett bättre jobb. Och jag vill ha en snyggare käng. Och jag vill ha, alltså så vidare och så vidare. Man är aldrig nöjd liksom så. Istället för att bara vända på det och göra någonting annat med det man har. Eller titta på situationen från ett annat håll. Så det egentligen så handlar det som att man ger, jag gav mitt perspektiv på världen eller som jag ser den. Också att uppmana folk eller bara måla mig en ny värld. Jag vill måla mig en ny värld. Alltså, vad som händer ifall jag skulle bara hitta på någon ny grej härifrån nu. Typ, imorgon vi kommer överens. Mm. Att nej men vi allihopa gör en ny grej av det här. Försöker göra om det. Så. Ni hörde det. Äntligen så ska vi lyssna på den. Eddie, varsågod spela den. Hej och välkomna tillbaka. Leila Bibesik här. Ni lyssnar på Radio Botkyrka 91,6. Christian, du är också involverad i en massa projekt och events. Ja. Skulle du kunna berätta om det? En av dem heter ju My Day. My Day, ja exakt. My Day är en grej som vi håller på... Alltså jag kan berätta så här att... jag har ju alltid varit intresserad av att göra olika event. För några år sedan här, vad ska jag säga, 2009 kanske, 2010 kanske det var, så anordnade jag här i Tumba skolan, hade jag en hiphop jam, det kom jättemånga artister och jättemycket, det var ganska häftigt. Och så har jag hållit på liksom, tack vare att vi skapade en förening tillsammans med några kompisar, så har vi kunnat liksom komma i kontakt med andra föreningar, andra organisationer och nu var det så att jag skulle egentligen, jag var på jakt efter en studio, en musikstudio. Jag kom i kontakt med ett företag som heter Personalize It. Där är shout out till Andres och till, till Jesse och Petros. Men ja, så när jag kommer dit så börjar vi snacka om vi ska få en del av deras lokal och kunna bygga musikstudio och sån här grej. Och så börjar vi snacka lite grann om allmänt liksom hur det ser ut. För att där de har sin lokal, det här ligger under Sankt Eriksbron inne i stan. Vid Karlbergs station, pendeltågstation. Så det som slog mig var att när jag kommer dit och sådär så sitter jättemycket folk utanför pendeln och tigger och sådär. Och så tänkte jag att den här lokalen ligger liksom lite skymundan liksom under liksom själva tunnelbanan och bron och lite sådär. Mm. Så det är ett speciellt ställe sådär. Så jag tänkte, men hur är det med folk sådär? Kommer det mycket folk att knacka på eller sådär? Jag tänkte, vi börjar snacka om sådana här saker. Och så ledde det till att han berättade att han hade gjort en sån här grej och jag berättade också att jag hade planer på att ha någon form av soppkök eller någonting sånt. Och så kom vi på att vi borde kanske gå ihop och arbeta om de här frågorna, kring de här frågorna. Och då så bestämde vi att vi ska komma på, eller vi ska göra anordna en dag för hemlösa, en dag för behövande i Stockholm. Och tanken med den här dagen är att dels så ska man ju, det ska finnas kläder och mat och så. Men alltså, vi vill också kunna engagera folk. Alltså, själva rörelsen i sig kallar vi för hucka dem. Och då finns vi på Facebook, finns på Twitter och så vidare. Så hucka dem. Och hucka kommer ju från ett ord som egentligen är från USA som handlar med hook, alltså en krok. Mm. Och det är lite metaforiskt, lite slang. Och det handlar om att man huckar någon. Alltså man ger någonting till någon eller man gör en tjänst för någon. Typ, kan du hucka mig med en bil? Kan du hucka mig med en tjänst? Och så det kommer från engelska eller från USA då, som har liksom, kan du ge mig det här? Kan du fixa det här? Och så vidare. Och när vi sa hucka dem, då menar vi också på att men vi huckar någon annan. Alltså, vi tillsammans huckar någon annan som behöver det. Och då är det ett event som vi planerar som kommer att gå av stapeln den 20 december. Som vi kallar för My Day. För det är alltså deras dag, inte våran dag, utan deras dag som My Day. Och det som är tänkt då är att några som till exempel behöver det, som bor på gatan, som tigger eller som hemlösa, har någon form av situation, kan komma dit och få duscha, kanske klippa sina naglar, kanske få sitt hår klippt. Någon slags makeover typ. Inte bara makeover utan få ut kläder, få lite mat. Det kommer finnas en läkare på plats som kan gå igenom sår och så eventuellt lägga om saker och ting, kläder. Det kommer finnas hygienartiklar kanske.
Kan man själv bidra med saker? Liksom? Ja, absolut. Alltså, det är det. Så, vi håller fortfarande på att liksom radar upp allting, men alltså, under de kommande dagarna så kommer vi att bomba, vet du, feja med massa grejer. Alltså, vi har ju redan börjat insamla kläder, så folk kan komma och droppa kläder hos oss. Det här är alltså under Sankt Eriksbron, Karlbergs station. Vilken tid kommer det här kommer att ske den 20 december, det är en lördag. Från klockan 1 på dagen så kommer vi att vara där. Okay. Och vi kommer ha liksom grejer där och så vidare. Sen tanken är att folk ska kunna komma dit och uppträda om de vill eller dansa och sådana grejer. Så det kommer vara ganska mycket, det är en ganska stor plats. Här. Och det är en ganska speciell stämning där, tror jag. Så att, och så kommer vi försöka finnas där för alla de som finns som medmänniskor också. Så det är det som är planen med det här, att man ska kunna komma dit och inte bara bidra med grejer utan vara där som en medmänniska. Till exempel vi som är där, så självklart så är det roligt att kunna ge ifrån sig kläder och sen veta att någon använder dem. Men för oss är det viktigt att kunna prata med de här människorna så att de känner sig sedda. Så de känner som att okej, men trots att du är i en situation där du är, så finns det några som tänker på dig. Och att det kanske går att komma ur det där om du bara får rätt stöd. Då, det är det som vi vill försöka bidra med, någon form av grej. Själva eventet kommer vara den 20, men huckar om, alltså rörelsen kommer att jobba aktivt. Vi vill kunna göra sådana grejer kanske oftare och kanske hitta på andra saker där man fortsätter att jobba. Liksom. Mm. Kan man redan nu, liksom, om man har så här kläder som hänger i garderoben hemma, kan man liksom kontakta någon av er redan nu och lämna det? Absolut, alltså det är bara hucka dem på Facebook eller hucka dem på Instagram eller hucka dem på på Twitter eller sådär. Alltså, det finns ju jättemycket bra information hur man gör om man vill ha, om man har kläder. Vi kommer att till exempel inför mat och sånt där så kommer vi att behöva kanske, vi räknade ut ungefär 70 kilo ris kommer vi att behöva. Mm. Och det är alltså egentligen inte så jättemycket för att det är liksom, vi tänker att där någonstans har vi kapacitet till att laga mat och sådär. Vi har inte haft ett kök. Det är ganska häftigt, jag har inte haft ett kök, men helt plötsligt så kommer en kille med militärtält och med militärutrustning, så nu har vi helt plötsligt ett kök. Mm. Alltså det är sådana här grejer som händer, du vet. Det är så roligt att se när folk bara, om man bara går till sin närmaste krets och bara, men vad kan du göra för någonting? Ja, men jag kan klippa, men då klipper du hår. Okej, men vad kan du göra? Ja, men jag kan tänka mig att fixa någon skå eller naglar och sånt där. Ja, kul och sådär. Och så kommer nästa som, vad jobbar du med? Ja, jag är läkare. Om skulle du kunna tänka dig, ja visst, jag kan komma och vara med mig. Och vara läkare där och kunna kolla på folk. Så jag menar, det går att göra och det behöver inte kosta någonting. Och det är så här, folk, egentligen så är det bara en dag av ditt liv. Alltså. Alltså, man tänker, du och jag, vi går omkring och lever våra dagar. Men de här personerna är i sin dag, eller sitt liv, eller sin verklighet, dag in och dag ut. Så jag menar, här bara byter vi, switchar lite. De får en chans att hucka oss med lite medmänsklighetsgrejer, komma i kontakt med våra sidor. Och vi huckar dem med lite kläder, lite mat och så vidare. Så det är det handlar om. Men man kan vända sig till oss och det kan man göra på via Facebook. Där finns även ett telefonnummer som vi ger ut som är telefonnummer till min kollega. Ni kan också ringa mig. Allt står på sidan. Och då kommer man dit alltså med kläder. Man kan lämna dem fram till den 18 december så kan man gå dit och lämna kläder. Eller om man kollar liksom på Facebook och sådär så kommer vi lägga upp listor var och varannan dag. Kommer vi uppdatera våra listor om vad som saknas. Typ, men det saknas så här mycket ris. Men då har vi fått in det. Kommer nästa grej. Ja, det saknas det här och så vidare. Så att de som vill och kan. För att, men ibland så har man inte så mycket kläder. Eller så. Men man kanske vill hjälpa ändå. Så kanske man kan komma dit med filtar. Ja, man kan bli liksom tvål eller schampo. Jag vet inte. Alltså, det går att lösa. Liksom. Alltså, jag tycker det är fantastiskt. Det här med fint att berätta. Att om man känner människor. Alla kan bidra ändå med någonting. Mm. Och om man samlar allas krafter så blir man en stor kraft tillsammans som kan ändra till något bättre. Och allihopa som lyssnar på det, glöm inte det eventet som är jätteviktigt. Och vi måste visa vår mänskliga sida också, medmänsklighet och kunna hjälpa folk i nöd. För vi kanske har liksom tak över huvudet nu och har det bra, men man vet aldrig vad som händer i framtiden eller vad som väntar. Precis. Man kan inte bara leva för dagen, man måste tänka vad som kommer hända sen. Det kanske blir så att man hamnar i samma situation och då skulle man också vilja få den här hjälpen. Ja, och sen tänker jag på alla de som till exempel hemma liksom, och kanske många som lider av en
ensamhet, inte har så mycket folk och i sin närhet och så vidare och så vidare. Antingen så de, har de kommit hit från något land och är själva, eller kanske kommer upp i en viss ålder som gör att de liksom inte kan jobba något mer, de behöver inte jobba eller någonting. Och hemma liksom, och där kan man kanske gå ut och fixa och vara med. Och som sagt, det är inte så att man har ett krav att du måste ha med dig någonting, men du kan ju komma och vara med liksom. Och vara medmänniska och kunna göra, bara bidra med dina erfarenheter eller eller stöd, eller bara lyssna, jag vet inte. Det spelar ingen roll. Ibland räcker det med det också. Ibland räcker det med det. Ja. Jag tänkte också på, det är intressant för jag vet, alltså du har jobbat mycket med lite musik och träffat mycket folk och sånt. Och jag gillar att ta upp den här frågan med liksom, speciellt så här förorten och sånt. Du vet att media själv svartmålar förorten så här. Ja, med sju döds... Alltså skjutningar har skett nu, nu är det brott här, nu har hon blivit rånad här. Och, och du vet, själv här är uppvuxen här, man träffar folk överallt ifrån. Man delar sorg, glädje. Du vet, här vi träffar folk från alla länder och det blir en bra grej vi tar med oss när vi blir äldre. Vi kan ju prata med vem som helst. Men det jag undrar också, hur är din syn på det? Liksom så här, du var ju uppvuxen i Rinkeby och sen bodde du i Bredäng. Ja. Hur ser du på det här med att de svartmålar förorten? Alltså, kan man säga, alltså det är ett faktum att förorterna är utsatta. Det är utsatta för att liksom, det är där du hittar de som har lägst inkomst, de som är högst arbetslöshet, de som har mycket trasiga förhållanden, alltså familjeförhållanden, sociala förhållanden. Och även om man tittar på själva orten så är det ju liksom ibland bortglömda orter som inte liksom röstas upp eller som inte investeras i. Och det kan ju finnas många skäl till det. Alltså, dels så har det ju med våra politiker och den politik man för som är bidragande. Men jag tror att man har inte lyckats med att integrera folk på ett bättre sätt. Och sen är det lätt att ibland skylla på någon, men det är inte det, det är allas ansvar att det ska gå bra. Och om man tittar på liksom, jämförelse med goda förebilder, det är liksom tack vare media till exempel nu, sådana här satsningar som du gör till exempel Leila, eller andra saker som man kan se typ på radio eller på tv, så här profiler alltså, som kommer från förorten som ger en annan bild till förorten, tack vare till exempel hiphop-scenen och att den växer som den gör, bidrar till att man kan få se andra och höra andra personer som kommer med en annan bild. Annars så har det inte varit så möjligt för någon annan, alltså i landet eller någon annanstans, att förstå eller kanske också se vad som händer i de här orterna. Så att man speglar ju dels, man får ju se en bit som har med beslut som man har tagit, men också att i procent så finns det inte så många, alltså om du tänker att en ort, Rinkeby eller Tensta eller Alby eller vilken ort du vill, där du har 10 eller 20 000 invånare, så kanske du har 10 stycken som sticker ut och har en bra förebild för de andra. Men om du inte har en grundförutsättning för att den här orten ska vara bra till en början, om man fixar med skolorna och man tittar på allt annat, då är det ju inte en bra ort ändå, för att då har du så många andra som bara mår dåligt, strular, som använder droger, som man vänder sig till och blir kriminella och så vidare. Så det blir ingen ort, och det är ingen rolig ort i alla fall liksom, i det största allmänna syn på det. Men det betyder inte att det inte finns bra människor där. Det betyder inte att det liksom inte är ett bra ställe att växa upp på. För jag menar, jag växte upp i Rinkeby, jag är jätteglad över att det har varit så. För att det har gett mig så mycket, berikat mig på så många sätt. Mina barndomsvänner, de var från Frankrike, från Finland, från Uganda, från liksom, de var typ romer, barndomsvänner, romer, turkar. Så jag menar, jag har jättemånga liksom olika familjetraditioner, kulturer som har berikat mig och färgat mig så att jag kan möta andra människor och kanske också kan relatera till saker och ting på ett annorlunda sätt och inte ha ett så här slutet perspektiv eller så här, och är bara färgad av det som är från en och samma riktning, utan jag har flera håll och flera olika sätt att se på, vilket jag tycker funkar jättebra med mitt jobb och när jag håller på med musik och när jag träffar folk överlag liksom, så tycker jag det är tack vare det, den orten som har gjort att det blivit så. Så jag menar, det är bra att det finns sådana här profiler som du eller andra som vill göra saker och vill visa. Men att det är sådär, och det är någonting som vi alla måste ansvara för.
Det är inte bara en politisk fråga, utan det är allas ansvar. Exakt. Det är allas ansvar att lyfta fram sin ort. Det är allas ansvar att ta till sig orten. Om du ändå bor där du bor, i Alby, om du ändå bor i Rinkeby eller var du än bor, se till att gå ut och säga att jag bor här. Det här är min ort. Vi ska göra det till vårt ställe och så vidare. Och det behöver inte vara negativt. Det behöver inte vara kriminellt. Det behöver inte vara fel. Det kan vara något som är bra. Exakt. Jättefina ord. Och jag håller med dig i allt det du har sagt. För att vi vet ju själv bäst områden. Liksom, för vi bor ju här. Och här finns det ju massor med grymma talanger. Om vi kollar nu att hiphopen växer så stort. Det är ju jättemånga från röda linjer och olika linjer som man inte kan hitta på andra ställen. Precis. Som det här grymma folket som behövs och vågar göra sin röst hörd. För man vet ju att många från förorten är tuffa här. Det finns mycket man ser och hör, men det formar en till en liksom bra människa ändå. Det behöver inte vara att man formas till något dåligt. Nej. Yes, så vi har snackat lite nu, lite om allt möjligt. Och jag tänkte fråga dig, vi ska börja avrunda lite nu, om du har något mer som du vill tillägga. Nej, alltså nej, jag vet inte. Jag kommer att fortsätta. Om man tänker så här, utifrån mig och så här, folk som känner mig, som har kontakt med mig, vet ju att jag har jättemycket grejer på gång. Så där med musik till exempel, och även med projekt och sånt där. Jag tror jag har nämnt lite grejer på det också. Det här är någonting som jag tänker göra under nästa kommande år och sådär. Så att jag kommer att fortsätta synas. Det är så, min grej handlar inte om att synas så. Det är inte så att jag vill bli någon särskild. De som känner mig, de som inte känner mig vet vem jag är i alla fall. Mm. Så att, det är inte så att det behövs inte mer än att man liksom gör det för rätt anledning. Man ska göra saker för rätt anledning. Så för mig, anledningen som driver mig, det är att göra någonting för mina barn eller göra någonting för min omgivning som är roligt, som är kul, som de kan ta med sig, som de kan vara stolta över och så vidare. Det är därför jag jobbar med de här grejerna, typ stötta någon som inte behöver det, för jag vet att det behövs. Och sen att alla kan göra någonting. Det handlar inte om att vi ska lösa världen tillsammans på en och samma gång, men om vi, som jag brukar säga, fler kan bli mer, och desto fler som jobbar på en grej som är bra, och då kan man göra så mycket mer. Och jag vet att det kommer komma lite grejer nästa år, så med musik, både med musik och med projekt, så det är det som kommer. Jag har inte något så här som jag vill ta upp just nu. Jag kommer gärna tillbaka till det. Jag kommer gärna tillbaka till det. Så kan du få berätta om det. Det är alltid välkommen. Ni hörde det. Håll utkik på Hunkadom event och allt som händer nu. Och såklart på Christian Rifo. Jag kommer bjuda in dig såklart senare framöver. Tack så mycket för att du kom. Ja, tack så hjärtligt för att du kom. Och allihopa som lyssnar, stanna kvar, för att snart har blivit en till gäst som kommer komma. Jag ska inte avslöja vem det är, men ni kommer höra det klockan 5. Och ni lyssnar på Lilla BBC på 91,6 Radio Botkyrka. Vi hörs snart. Hej! Mm.